helvete. Vi kommer att avbryta idag. Så att over now. Men det känns bra. Jag tror att det kommer bli skitbra. Det är lite fix med lite allt möjligt. Folk ska ha mindre reverb och sådär. Men det är alltid läskigt tycker jag, för man hör liksom inte vad som går ut. Och så har man gjort en prod på låten så att man vet liksom inte riktigt om den spelar i samma liga som den kommer släppa sen. Men jag tror att det kommer bli skitbra. Hoppas jag. When you sold your book, say you sold your soul. Will you miss me when I'm gone or will you sell me out? When you sold your book, say you sold your soul.